Och är det någon som kan gissa vilken är den sista som är kvar? Vilken är det då? Nej, men sjung på den då. Hur går det med dig? Hur går det med dig? Vi ska spela The Journey nu. Det gör jag. Ja, det är det. Nu ska vi göra lite snabbt för vinskasen som spelar TRIPP och skalda. Det är skitbra. Och jag tackar så mycket för första gäster som spelar tack för det. Jag tackar Olof som sätter hand. Tack så mycket. Nu röjer vi lite här. Faktiskt. Mario, kämpa!